Okej, då tar vi video nummer två då, efter önskemål. Nu ska jag tänkte jag skulle visa de ljud jag kör med oftast när vi är ute och giggar. Nu har jag satt upp min TD50, kopplat den till mitt Logic Pro här. Och satt upp de multispår där jag har kick, snare, hi-hat, ride, toms och cymbals på separata spår. Och sen har jag även ett stereospår då med stereo out. Den heter Roland TD50 där. Och den spelar alltså in stereo out. Så det är en färdig mix där. Så på kick har jag självklart bara kick. På snare finns bara snare. Men på Roland TD50 är allting ihopbakad. Och jag spelar alltid in allt samtidigt. För då kan man mixa lite hur man vill. Live gör vi likadant. Kopplar ut allt på separata spår. Även TD50 stereospår. Oftast har vi märkt att det duger gott och väl att bara använda sig av stereospåret live faktiskt. Om man har ett bra grundljud. Stöter man på en ljudtekniker så vill de alltid ha kontroll på kick och snare och sådär. Självklart, så att då får de det. Så det jag tänkte göra nu är. Jag kommer att spela de ljud jag kör med live. Först torrt. Och sen kommer jag då dra på lite av effekterna som jag har bakat in efter behov. Jag kan börja torrt, sen kan jag dra på lite effekt och sen så kan vi ju överdriva. Vilket man naturligtvis inte gör i vanliga fall, men bara för att, ja, för att det är fränt och det är roligt. Sen kanske det inte låter skitbra, men vi testar i alla fall. Det jag vill poängtera med bestämdhet nu, det är att jag har ju rattat alla mina ljud efter var jag sitter. Och jag sitter ju här och jag spelar ju uteslutande i princip 98% live. Alltid. Jag spelar inte in så jäkla ofta egentligen. Och om vi gör en inspelning så ska man ju lite snabbt säga att då processar vi ljudet ytterligare liksom till inspelningen. Så mina ljud rattas ju efter hur det låter i det här systemet. En 18-tums sub och en 15-tums topp där jag sitter 60 cm ifrån. Så att den ljudbilden stämmer ju inte riktigt överens med hur det låter där i. För vetskap då vill jag säga. Men vi gör ett försök så jag ska ställa upp kameran här. Så man har något då. Går det upp på. Där kanske. Vi testar där. Och sen trycker vi då på record här så att vi får. Där, nu spelas det in tror jag. Så det första ljudet. Det är ett mera AC/DC-liknande ljud. Lite tyngre virvel. Lågt stämd och fet. Använder jag väl kanske inte skit ofta, men kommer det någon hårdrockslåt vi ska spela så kör vi det här. Lite reverb. Eller det är inte reverb, det är mera rum. Överdriva det och dra på massor med rum. Inte så användbart kanske.
går vi vidare till nästa ljud som är en kopia av föregående ljud. Fast här har jag faktiskt dämpat alla instrument med lite filt och så. Så det är nog svårt att höra, men alla instrumenten är mer dämpade från början. Och så lite reverb, eller rum på det. Och så överdriver vi lite grann. Så hoppar vi över till nästa, som jag har döpt till Tama Star Classic. Mycket mer pitchig virvel. Lite poppigare ljud. Torrt, inga effekter på. Det kan vara lite effekt på i grundljudet faktiskt, men det är ingen rum och så tillräckligt på det här. Och så lite effekt på det. Full reverb. Där kan man väl säga. Nu tar vi nästa, som också är en kopia fast mer dämpat. Lite snällare och så lite effekt på det. Och då hoppar vi över till nästa som heter Anna Hybrid. Det här ljudet kör jag lite när vi spelar lite Lena Philipsson. Och lite 80-tals slager. Jag älskar att spela med det här ljudet. Just för att det är 80-tal. Torrt. Och så lite effekt på det där. Det använder jag inte aldrig, men för sakens skull. Passar utmärkt till kärleken är evig, exempelvis.
Och sen har jag ett lite mer, jag vet inte vad det ska vara, lite neutralt ljud och sådär. Ja, ni får göra det själva. Torrt är det här i alla fall. Snällt för öronen och så lite effekt på det. Det ligger lite effekt i hela tiden, men sen kan jag förstärka det då. Så hoppar vi över till ett ljud som heter freestyle. Och det använder jag bara när vi spelar Vill ha dig med just freestyle. Och då har jag lagt till lite timbaler, eller vad fan det är för något. Ni som kan låten vet ungefär hur den låter. Finns effekt så brukar jag aldrig dra på den, men jag tror jag har lagt till. Lite så. Och sen har jag ett som är lite mer old school, tighter. Det använder jag när vi spelar... Fan, inte hon då? Mercy med hon, skitbra artist. Skitsamma, det låter så här. Så lite effekt. Många av ljuden används ju bara i en låt. Sen är vi tillbaks på ruta ett då. Det är ljud jag alltid i stort sett spelar all round med. Det skulle jag väl säga är den här lite poppigare, Thomas Stort Classic. Just allround, eller samma ljud fast med en annan karaktär. Det är väl de ljuden jag kör. Men så ska jag även visa då, jag har ju lite mera akustiska, neutrala ljud. Och de här är faktiskt, det här är Drumtech Edition någonting. Men som jag ändå har rattat om lite grann då efter, som jag sa, min ljudanläggning här. Men de låter faktiskt rätt schysst.
och sen med lite rum på det. Nästa. Lite blötare virvel. Och så lite rum. Och så hoppar vi över till nästa. Överdrivit, effekten är ganska ordentligt, så vill man kan man ju. Men det vill man ju kanske inte. Här ska vara ett gammalt Ludwig 60-talare. Här är ett favoritljud som låter skitbra i mina högtalare. Det ska vara ett gammalt Rogers-kit. Och så har vi till sist då något Ludwig,
De här använder jag inte så jätteofta, men de är bra och roliga att spela till. Här har överdrivit stämningen på pukorna lite väl mycket. Nu ska ni veta att det dundrar ju på rätt så fett i min sub här när man sitter. Det upplever ju inte ni på en video självklart. Men här är det riktigt fett. Och då har jag inte så mycket volym på. Och det sista då. Yes, det var ju de ljud jag använde. Jag hoppas att ni har fått någon uppfattning hur det låter. Men som sagt, jag säger det igen då, ljuden är ju rattade efter ett PA. Men ja, så är det.